Spelsnack avsnitt 539. Idag är jag Jimmy och med mig har jag Amanda. Ja, god dagens. Och Oliver. I am a monument to all your sins. Och Norrlands stolthet, Stefan Norlin. Tjena, tjena. Och hej all den som lyssnar. Stefan Nieminen. Yep. Ja. Jag vet inte om jag berättade någon gång i podden. Det har vi säkert. Vi kan ta det igen som en favorit i repris. Så Stefan, varför kallar vi det för Nieminen? För att jag swishade Oliver någon gång för någonting. Jag kommer inte ihåg för vad. Och han bara, vad fan är det här? Vem är Nieminen? Heter du Nieminen? Nieminen Norlin. Du heter Stefan Norlin, du heter Steve Machine, du heter allt möjligt. Jag har aldrig hört, alltså det var första gången jag hörde eller såg Nieminen. Och, det är som att du aldrig har sett finska någonsin i ditt liv heller. Nieminen. Det är bättre än åtta minen. Ja, inte riktigt lika bra som tio minen. Nej. Nu kommer det sig att du inte använder Nieminen då, Stefan? Du vill säga Nieminen. Ja, jag kommer säga Nieminen nu. Jag är helt försvenskad och förslappad. Men det här stammar från när jag var yngre och jag bodde uppe i Gällivare. På TV4 Norrbotten, då fanns det en reporter som hette Stefan Nieminen faktiskt. Och det var så märkligt, för jag började få hans post och julkort och så här, typ TV4-uppdrag hem i brevlådan. Så jag var som nästan terroriserad, kändes det som ett tag. Så att efter ett tag fick jag nog att plocka bort att det skulle stå Nieminen på hitta och allt sånt där. För det ringde någon kärring någon gång och bara, ja, du är inte så jävla bra Stefan. Mina söner någonting är mycket bättre än vad du någonsin varit. Så man bara, jaha. Och vem är du? Ja, och så någon gång var det någon som frågade om jag fortfarande sålde båten. Och var intresserad av att komma och kolla. Jag bara, ja, jag är 12, bara så du vet. Ja, härlig moralboost att vakna upp. Jag tror att du är så jävla bra, Stefan. No. Så i en annan verklighet så kanske du hade haft... Du kunde ha tagit den där jobben på TV4 och bara säga, japp, dyka upp. Där kommer brevlådan. Dyker upp till slipsen och bara, nu kör vi. Ja. Vad ska du säga, Albert? Detta var ju när Göran Persson var statsminister och vad fan var jag, typ 13 eller någonting. Och så hade pappa en kollega som hette Göran Persson också. Det måste vara ett ganska vanligt namn. Men jag tänkte, för mig var det bara statsministern. Och så ringde han och han försökte få tag på min pappa för hon var viktigt på jobbet eller någonting. Och så svarade jag. Han bara, hälsa för Göran Persson. Du bara... Tjena, det är Göran Persson, har du kutt där? Och jag bara, ja visst, och så lade jag på. Du trodde att det var någon som busringde de andra? Ja, för att mina kompisar busringde så jävla mycket. Och folk bara överlag hade jättemycket busringningar. Ja, vi brukar också busringa om min syra när vi var små. Så här, typ så här, hej, jag vet vart din brevlåda bor. Och typ sådana grejer. Ja, men vi var så dumma, jag och min kompis. Vi liksom hittade bara liksom roliga namn i telefonboken. Typ någon asiatisk stackare som heter typ Tungpung eller någonting. Och så ringde vi honom. Och så bara, hej, är det Tungpung? Och det var ju alltså inte alls snällt. Lite elakt. Men... småbarn, dumma grejer. Ja, det var kul att busringa när man var liten. Man ska inte busringa till folk, men det var roligt då. Idag är det ju svårare att busringa till folk dessutom. Det var ju när man hade så här gamla telefoner, ingen nummerpresentatör och grejer, så att då var det mycket lättare. Det är sån här, hej det är Albin, ska vi knulla? Just det. Det är så jävla trist att Martin Timell är ett as. För att jag gillade Martin Timell. Men det här med telefonförsäljare också. Är det ens någon som svarar på telefonnummer man inte känner igen längre? Jag gör aldrig det. Jag får det inget nummer jag känner igen, då googlar jag det första jag gör. Ja. Och är det inte något jag känner igen eller förväntar mig, då bara lägga på eller skit och svara. Samma här. Det går ju att välja att skicka meddelande. Och då skriver jag alltid, vem är det? Får jag inte svar då bara skiter jag i det. Ringer något 08-nummer, Amanda bara sms. Ja, men alltså, ibland kan jag också googla det ifall det skulle liksom vara så att det eventuellt skulle kunna vara någon från jobbet eller liknande, bara att de kanske inte svarar. Men
Det bästa är ju egentligen att lämna meddelande i så fall. Mm. Ifall man liksom inte får tag på en direkt. För att jag har ju inte ljud eller vibration på min telefon. Så jag hör ju liksom inte. Vilket gör att min pappa liksom blir väldigt irriterad på mig ibland. För att jag så att säga aldrig svarar inom citationstecken. Vilket inte riktigt stämmer. Nej, man glömmer nycklarna när man är utelåst. Får man stå där ute och bara säga ja. Nu får jag bara hoppas att de hämtar upp telefonen och tittar på den. Men det var ju så olyckligt den gången också att Messenger muppade ju sig, så jag fick ju inga aviseringar. Nej, fast det hjälper ju heller inte. Ja, fast den gången var ju problemet det, för att du skrev ju till mig. Ja, jag skrev. Och jag hade telefonen uppe, men jag fick inga aviseringar. Jag skrev när jag var längre bort med valpen, så att jag glömde nycklarna, jag är på väg tillbaka nu. Men det är inte som att Messenger-appen vibrerar och... Nu ska jag börja ringa Amanda så här flera gånger i veckan och så se hur många av dem som hon svarar bara för att göra en poäng här. Du kommer få sms, Oliver. Vem är det? Jag tror att jag hade inlagd, Oliver, så det blir svårt. Varför har du inte ens vibration på? Det måste vara skitsvårt att veta när någon ringer. Nej, men grejen var ju liksom den att under en period så blev jag liksom väldigt fäst vid att men någon hörde av sig till exempel, så kom ju liksom den här vibrationen och så trodde jag liksom att det vibrerade oftare än vad det gjorde, bara för att jag kanske väntade på något meddelande. Alltså det kunde vara kollegor eller någonting annat på jobbet eller privata meddelanden. Det kändes som att hjärnan hela tiden var på högvarv för att jag väntade på den där vibrationen. Okay, och så det fort är typ jag tog bort det så... blir det liksom mycket bättre, för då blir det liksom att jag kan kolla mina meddelanden när jag själv vill, helt enkelt. Så det är typ en rehabiliteringsgrej? Nej, men alltså det är så stressreducerande. Jag vet att många kanske tycker att jag är helt från vettet, men det gjorde väldigt mycket för mig faktiskt hälsomässigt på den fronten, att inte känna att jag hela tiden var tillgänglig. Alltså absolut, jag kollar telefonen relativt ofta ändå. Men samtidigt så är det ändå rätt skönt att inte känna att man sitter liksom och lyssnar undermedvetet efter den där vibrationen. Ja. Det låter sunt. Alltså, jag skulle bara se hur länge vi kunde ha den pinsamma tystnaden att tända. Ja, jag hatar när det gör så. Jag bara väntar på att Jimmy ska liksom dra vidare. Du är en dålig host. Nej, det här är ju mitt goda nöje varje vecka när jag liksom bara så här, hur länge kan jag dra på den här karamellen? Ja. Men Stefan, du som gillar svåra spel. Mm. Hur kommer det sig? Jag vet inte. Jag tror du skulle säga apropå att få tag på mig. Ja, precis. Amanda är så svår att få tag på, så du gillar ju svåra spel, Stefan. Så att det här, du har en ny uppgift i livet, att försöka få tag i Amanda på obekväma tider. Nej, men hur kommer det sig att du gillar svåra spel liksom? För du är bra på dem också. Det är det som är irriterande. Jag vet inte om jag rent... Jag vet inte hur fan ska man säga det. Jag vet inte om jag tänker att nu ska jag leta upp ett svårt spel. Det är mest att det råkar vara spelen som är svåra som tilltalar mig mycket. Jag gillar känslan av att man får en utmaning och sen när man lär sig det ordentligt och blir bra på det, då är det som kul att göra, extra kul att göra det. Som till exempel typ Returnal, Cuphead, Shovel Knight, Cyber Shadow. När man lär sig the tropes, så är det väldigt satisfying och blir bra faktiskt. Lära sig. Mm. Ja, alltså jag håller med. Jag tycker att svårighetsgrad är... Sen kollar jag inte igenom ett bibliotek och bara nu ska vi se vilka spel är jävligt svåra här som jag ska kolla. Alla. Det är det enda de köper. Alla dina spel är svåra. Varenda en. Ja, varenda en. Det är inte som att jag aktivt letar efter dem, det är bara att alla råkar vara det. Men du gillar också svåra spel, eller? Ja. Alltså, I didn't choose svåra spel. Svåra spel chose me. Ja, men jag har heller aldrig fått känslan av att du liksom sitter och letar upp svåra spel bara för att de är svåra. Bla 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 bla. Men jag vet, du gillar ju old school grejer, alltså så här, side scrollers och spel som man kan jaga poäng i.
liksom, ja, som har kul. Den här liksom. Men alltså typ, men som Returnal och sånt där, det är som alla andra Housemarque-spel som är lite bullet-hell-aktiga. Det är kul på något sätt att man ska kunna se ett mönster svinfort och hinna reagera på det i tid. Jag tycker inte om Guitar Hero. Ja, precis. Det är också skitkul av samma anledning, för att man ska hinna. Jag lär mig aldrig låta i Guitar Hero, utan till jag gillar att bara ta det som det kommer och lära mig anpassa mig efter det som dyker upp. Jag tycker inte om spel där man bara står och slår huvudet i väggen tills det går, för att det är nästan omöjligt svårt. Man gillar, det är något med idén och grejen att man ska kunna anpassa sig väldigt snabbt inför vad som kommer mot en. Det har någon tjusning i det. Jag vet inte hur jag ska förklara på ett bra sätt. Nej, det, men det var jäkligt kul helt enkelt. Nej, men jag fattar precis vad du menar. Jag är ju inte sån. Alltså, jag kan tycka om utmaningen, men jag tror inte det är riktigt det jag eftersträvar. För det kom en omröstning på det sättet där och sa, ah, men nu när Elden Ring DLC har varit ute ett tag, vilken var den roligaste bossstriden? Och jag bara såhär, ingen. varför spelar du Elden Ring då? Jag vet, och det är så konstigt, för jag verkligen såhär, jag kan inte säga en bossfight, jag var såhär, ah, det där var skitkul. Men det var liksom bara själva idén av att klara det, ja, var liksom, det räckte. Jag har klarat Elden Ring DLC och jag tyckte Elden Ring DLC var jättebra. Jag har ingen bossstrid, jag känner bara såhär. Jag vet, det är jättemärkligt, för jag har aldrig tänkt på det tidigare, för det var verkligen så bara, ah, men vilken var din favoritfight? Jag var så här, ingen. Det var inte en enda strid där Elden Ring DLC, det var, det där var en nice jag tycker, strid. Alltså, jag bara så här, det är under bossarna som de här spelen verkligen är peak. Jag vet, alltså, nej, så jag tycker om att slåss mot de vanliga fienderna. Jag tycker så här, är det typ en vanlig människofiende som är svår på vägen mot en boss, så tycker jag typ det är roligare. Du tycker det är roligt förutom när du blir mackad av typ 6 stycken björnar. Ja, oh, gud, jag hamnade i någon jävla björnskog och bara så här, hur mycket björnar som helst. Och sen, ja, så dödade jag huvudbjörnen då och fick bajs. Det var ju liksom... Det är väl ungefär som hur det där stormiga slottet, Demon's Souls, är din favoritbana. Åh, oh, helvete alltså. Jävlar i mig, det jävla slottet också. Någon liksom äcklig invaderare. Ja, oh, det jag berättar hur många som helst är på. Det var Stefan. Det var jag. Förvånat mig. Men alltså, den banan, just det är fortfarande det första jag tänker på när jag tänker snygga PS5-spel. Då är det just den banan, hur man ser i menyn, bara när man väljer banan ser man animationen på just den banan, så kommer man in på typ 2 sekunder och allt är bara skitsnyggt. Mm. Det är för lite sånt. Alltså drömmen är ju att Bluepoint nästa spel är en Bloodborne remake. Ja, fast som håller på med något eget. Ja, jag vet. Kanske. Och det är Bloodborne. Ja, men vissa har ju trott att det är Bloodborne 2 de skulle kunna, eller typ göra någonting till typ Bloodborne, och sen vet jag att de teasar ju typ någonting som var kopplat till Castlevania, så folk har också trott att de ska göra en remake på Castlevania Symphony of the Night. Men vi vet inte vad de gör. Det behöver ingen remake. Fast i och för sig, det... Alltså då skulle det inte bli en remake så att jag tror inte att de ska göra en remake så att det ser ut som Castlevania Symphony of the Night. Jag tror att de skulle göra en, alltså... Det skulle bli Imagining, exakt. Typ, ja, alltså jag skulle nästan kunna tänka mig att de ska göra ett 3D-äventyr av Castlevania Symphony of the Night. På tal om remake så har jag fått upp jättemycket reklam på Instagram att det kommer någon Metal Slug remake, och Metal Slug blir svinfullt när allting blir 3D. Alltså det är 2D-perspektiv, men det är fortfarande 3D-modeller och det tar som bort 80% av skärmen av Metal Slug. Det är som jävligt snygga sprites-animationer i de spelen. Och när de visar på det här är uppdateringen, då ser det svinfult ut. Det är plötsligt istället två som motsatt effekt. Vad var det Mega Man-skaparens nästa spel hette? Mighty Number 9. Det är också så här grisfult. Och det är grisdåligt också. Jag har inte spelat faktiskt. Jag testade det och det var ingen vidare. Men jag är inte heller världens bästa liksom judge av den, för att jag har spelat väldigt lite av Mega Man överlag. De är ju också jättesvåra. Jag har spelat 1-4 tror jag. I den här Anniversary Collection-grejen. Mm. Och jag började på den. Alla sitt som bara går. 1-3 tycker jag är asbra. Sen har jag spelat jättemycket 9 när det kom till Wii, tror jag den kom först. Det spelade jag också jättemycket. Mm. Det är också ett spel som är jättenice när man
man lär sig en bra ordning på Robot Masters och så försöka ta sig igenom sådana spel fort. Det är också jäkligt kul. Mm. Jag tycker då, nu är de spelen rätt så gamla också, de Mega Man-spelen, men jag tycker liksom att det är nästan att de blir nästan för orättvisa. Det är verkligen så här, här kom du in i en ny skärm, du blir träffad på en gång, ägd. Och man bara, alltså, jag hade inte ens tid att reagera med mitt lilla minimala liv jag hade från de tidigare skärmarna. Så att det är liksom lite så här, de kan vara lite oschyssta med dagens mått mätt. Apropå Metal Slug för övrigt. Har jag berättat att första gången som jag såg det spelet var på en arkadhall i Italien? Oj! Ja, det var ju arkadspel från början. Ja, men precis. Och de var också svindyra, de spelen, när de kom till, om det var Neo Geo? Ja, det tror jag. Och det var typ att det var typ den dyraste handhållna konsolen och det var också typ de dyraste spelen, för de kostade typ 900 spänn eller någonting sånt, 1000 spänn. Det sålde inte så bra heller. Och sen kommer den här Metal Slug Anniversary Collection till Wii. Det var typ första gången man fick alla Metal Slug i ett paket till en väldigt billig peng. Så det var nice. Så det har jag spelat en del faktiskt. Jag tror jag bara spelade någon enstaka gång. Det var något spel med någon konstig räv har jag för mig som jag föredrog spelade. Alltså på arkadmaskinen? Precis. Ja, okej. Jag bara, vadå för räv i Metal Slug? Alltså det fanns ju ganska många olika spel i de arkadhallarna. Det är lite synd för att när du var med på det stället i förfjol så var det ju typ inga arkadhallar kvar, tror jag. Nej, det är väl inte världens mest lukrativa bransch direkt. Nej, men det hade ändå sin charm. Ja, ja, men så är det ju. Alltså, jag har nog aldrig varit på en riktig arkadhall, tror jag. Där fanns det typ såna här arkadhallar liksom typ bakom varje hörn i stort sett. Mm. Typ det enda jag kommer ihåg att det fanns redan nu var mycket att tävla i Finland för, ja, det är nästan, ja, det är 20 år sedan typ. Så då hade de typ deras version av McDonald's eller Max typ. Så brukar de ha sådana här stora typ spelmaskiner. Det är inte en typ klassisk arkadkabinett, men det var liksom en skärm med typ så här Snake och Harpan och lite sådana grejer. Som spelar en del. Typ en halv euro eller någonting. Jag vet inte, vad är halv euro? 50 cent? Ja, där. En halv euro, ja. Jag vet inte vad det var då, men då, idag är det väl typ 5 spänn. Ja. Och då var det nog, ja, men typ, man räknar typ så, en euro är 10 spänn. Ja. Alltså, om man vill ha det enkelt, tänker jag. Alltså, det här med svårighetsgrad, för jag känner att någon form av liksom stimulans av din liksom färdighet som spelare är liksom integralt till varför spel är roligt för mig. Och det finns undantag, klart att det finns spel som inte är utmanande alls, som fortfarande är liksom minnesvärda upplevelser. Men när jag tänker på de absolut bara starkaste grejerna som jag spelat liksom under mitt liv, så är det många som, men typ så när man går in i byn i Resident Evil 4 för första gången och liksom jag dog typ 6 gånger eller någonting, och bara helt överväldigande, jag blev liksom kastad på med all möjlig skit. Sen kommer den här motorsågsnubben liksom, alltså jag såg ett klipp från en tjej som streamade Elden Ring DLC:et och liksom, hon hade tydligen suttit på den här bossen i flera dagar och de hade fångat ögonblicket hon faktiskt klarade. Hon liksom bröt nästan ihop och grät av lycka och bara liksom bara, hon kände sig typ som att det här var typ den svåraste utmaningen jag någonsin har kommit förbi i mitt liv, och det finns inget annat medium som kan liksom ge dig den känslan. Den här verkligen typ extasiska, bara liksom, jag kan inte fatta att jag liksom tog mig igenom det. Och dit kommer man inte utan att utmana dig. Sen för mig handlar det inte heller om att liksom, jag är ingen så här svårighetsgrad gatekeeper. Jag tycker att liksom, du ska spela alla spel på det sätt som du tycker att det blir roligast. Ifall jag ser inte ner på folk som inte älskar utmaning i spel, eller som bara vill ha en story eller bara vill ha någonting helt annat. Men för mig så är det typ som Halo. Jag fattade inte Halo förrän jag liksom drog upp det på Heroic och då klickade det. Och det är samma sak med liksom inte bara tv-spel och liksom datorspel, utan också
brädspel och grejer. Liksom. Hade vi spelat Trivial Pursuit och alla frågor är liksom vilken bokstav börjar Göteborg på? Eller vad är 2 plus 2? Liksom, alltså, då är det ingen mening längre. Så att jag vet inte. Det ligger i något, liksom, att det måste finnas någon liksom sorts substans, liksom någon utmaning i vad man gör. Liksom, ifall, typ som Amanda, ifall, när du bovlar, om du hade automatiskt fått en strike varje gång, liksom, det är inte roligt. Och sen så ja, jag säger att du skulle säga någonting. Ja, nej, det hade ju kanske inte varit så roligt. Sen vissa dagar så kan man ju också få ett mindre bryt liksom, när nian står för många gånger, eller tian för den delen. Ja, men det är ju en del av det också. Men jag blir ju frustrerad på spel liksom ofta. Jag tog mig igenom Hotline Miami den här veckan. Ja. Och just det, Stefan tog ju Platinum också i det. Ja, för 10 år sedan. Jaha, jag trodde att eftersom att han delade den bilden och här är min Platinum för Hotline Miami. Jag visste inte att det var en 10 år gammal Platinum. Så jag frågade honom. Alltså grejer, jag fattar inte detta och han bara gav mig bara fuck you-svar. Typ jag sa, har du några tips på liksom hur man får bättre betyg på den här banan? Han bara, döda allt och inte dö. Och jag bara, fuck you man, jag tycker inte skriva det igen någonsin. Och då sa han, jag spelade för 10 år direkt sedan. Direkt efter det gav jag ett mer vettigt svar. Två sekunder senare. Skriv aldrig till mig igen. Men det spelet är ju alltså det är duktigt svårt. Jag har verkligen suttit och svurit över det. Och, ja. och bara, oh men gud, era jävla svin som har designat den här banan liksom. men det är någonting liksom. Man går ifrån det typ i en timme och sen så bara, jag hoppar in igen liksom. Nu har jag lugnat ner mig lite. Och liksom det driver mig. Alltså det... Just det liksom att klara banan och liksom känna att okej, jag tog mig igenom någonting som var svårt. Det driver på mig mycket mer än jag undrar vad nästa cutscene kommer att avslöja. Oj. Jag spelar ju främst för berättelsen. I princip. Alltså visst, jag behöver ju ha utmaning också. Alltså, det är liksom en del i det. Men för mig väger nog berättelsen ganska tungt. Så det är det som ofta driver mig. Det beror på. Vilket spel det är. Alltså... Ja, men så är det ju. Men liksom om man bara tänker rent generellt så att du letar efter utmaningen. Liksom generellt. Sen finns det ju såklart undantag och du gillar också en bra story. Medan jag letar inte efter utmaningen. Jag letar efter liksom berättelsen. Eller liksom så att jag vill känna mig engagerad i det som händer. Oftast. Kan du berätta för mig vad som händer i storyn i Elden Ring? Jag har ingen aning, men liksom, det kan ju också vara ett undantag. Men som sagt, jag säger också det här, så att vilken bossstrid var bäst. Jag är så här, bara, I don't know. Jag klarade det. Där var det ju bara att klara det som låg liksom före. Och du får inte den här känslan av att liksom typ triumf efteråt. Jo, eller jag så här, min mimikter bär mig ganska bra i Elden Ring. Det är liksom så här, jag skickar in min mimikter och sen så gömmer mig någonstans eller någonting. Nej, men inte riktigt så. Men jag får... Jo, jag känner mig såklart att när det är riktigt asen, när jag tog sista bossen i DLC, då var jag verkligen så här, fy fan vad skönt att jag klarade det liksom. Men det är liksom inte som att... Men jag känner ändå liksom inte så här att, men fan vad nice, liksom. Sen är ju Elden lite annorlunda. Jag tror Sekiro var nog mer att där var det så här att där kände jag nog mer nöjet av att klara bossarna för att det krävde verkligen att du skulle vara så på tårna. Medan i Elden Ring så kan du ju faktiskt levla och liksom göra dig starkare. Medan i Sekiro behövde du bara bli duktig. Jag skulle säga att Sekiro är svårare än vad Elden Ring är. Jag vet att många säger att Elden Ring DLC är det svåraste de har gjort. Men jag tycker inte att Elden Ring DLC var speciellt svårt. Alltså jag tycker att det är på samma nivå som grundspelen. När man var ny på det. Jag tror att många tycker att det är så svårt för att de har sina endgame-builds och tror liksom att de ska kunna... Ja, men jag har spelat det här spelet i flera hundra timmar så att jag kan liksom göra precis som jag alltid har gjort. Och så bara, nej, det kan du inte. Och jag tror att det är det som har stört många. För att annars tycker jag att det är liksom... Jag tycker att det är på Elden Ring-nivå. Jag tycker dessutom att Armored Core 6 är svårare än Elden Ring. Ja, men det gör jag med. Men det är för att jag inte är så bra. Jag är verkligen inte bra på Armored Core. Nej, men det är liksom inte. Men där har du ett spel, Stefan, du hade kunnat gilla. Där har du verkligen Bullet Hell. Vilket då, sa du? Armored Core? Armored Core 6. Ja, jag väntar på en bra price drop. Så ska jag dyka in i det också. Men jag börjar tänka på, Oliver, du sa...
att du uppskattar Halo först när det kommer till svårighetsgrad. Ja, för första gången så spelade jag på normal eller någonting och jag kunde bara liksom hålla in avtryckan med assault rifle och inte testa någonting som avslöjar liksom the intricacies of the design. Jag upplevt något liknande och det var i första Last of Us faktiskt. Jag hade inte jättekul första genomspelningen, för det var, kändes som att det bara var en shooter mer än den survival aktiga grejen jag trodde det skulle vara. Och allting ändrades när jag spelade igenom andra varvet på Grounded, som är det svåraste. Det var som ett helt annat spel och då hade jag helt plötsligt skitkul. För mig är det väl någonstans när det gäller svårighetsgrad att det är en fin balans. Jag kan absolut uppskatta spel som är svåra, alltså Super Meat Boy, Celeste till exempel. Det är ju spel som man verkligen behöver nöta i. Det är ju ingenting man tar på första försöket direkt. Men... om man inte heter Stefan. Ja, precis. Alla andra behöver nöta, för man kan inte ta det på första försöket. Men jag känner också att det finns liksom spel där det kanske väller över lite granna. Att det känns som att det här kommer inte jag kunna ta. Hur mycket jag än övar på det. Så jag tror att det är väl lite den balansgången där. Att någonstans så ska det vara svårt. Men det ska ändå kännas som att det är möjligt att komma över det hindret. Även om liksom den chansen är liten. Och att jag kommer behöva 100 försök. Så vill jag ändå känna att det här kan gå. Känner jag inte det, då ger jag upp. Ja, men jag... alltså, så här, ett svårt spel behöver vara riktigt väl designat också. För det finns ingenting som är mer frustrerande än ett dåligt designat svårt spel. Ja, men alltså, liksom, när det är svårt för att det är dumt. Dumsvårt, ja. Ja. Liksom så här, man bara, det här är ju bara jävligt. Så här, Gears of War 1 och 2 är skitroliga på Insane och 3 är inte rolig på Insane. För att jag vägrar ens tro att det har speltestats ordentligt. Nej, inget spel efter 2 och 3 av Gears är kul på Insane. Alltså jag hade roligare med 4 och 5 på Insane än vi hade med 3. Jo, men det är inte 1 och 2 liksom. För att just för att man inte kan bli downad på Insane. Det är väl typ en av de största problemen egentligen, vilket gör att minst, liksom, det blir inget flyt i gameplayet. Liksom, ettan och tvåan kan du fortfarande liksom ge dig ut och du liksom har den här, du har liksom en extra chans just för att du kan bli downad. Men om du dör liksom av typ 2-3 skott och bara dör, då är det liksom det blir liksom nästan för frustrerande. När Halo 5 kom och de introducerade liksom squadmates som man var tvungen att reviva varandra och där är det tvärtom, liksom, att där vill jag inte reviva, där vill jag bara liksom... Ja, och speciellt när bottarna är så jävla urbota korkade också, så att de kan stå bredvid dig, och sen så ska du bli revivad och bara, men för att reviva dig så behöver du gå en annan väg, så de springer bort från dig och runt. Pathfindingen typ. Är helt horribel. Ja. Och i och med, bara för att de nu har ett system liksom med, att man kan bli downad, så måste man också göra liksom att... man måste balansera svårighetsgraden kring det också. Liksom att okej, nu tål du inte lika mycket heller för att du kan bli downad. Det är tufft. Och liksom jag vet att många designers föredrar liksom att designa sitt spel på det svåraste och sen liksom dra ner svårighetsgraden. För att det är mycket svårare liksom, att om man designar ett spel kring normal svårighetsgraden och sen liksom ska dra upp det så liksom alla parametrar är plötsligt helt off. Så en intervju med Hugo Martin som jobbar på id inför Doom Eternal. Och de frågade liksom, hur vet du, för att hans jobb gör ju liksom att han spelar det under utvecklingen hela tiden jämt och han kör det på Nightmare, vilket är det svåraste. Och de frågar liksom bara, hur vet du liksom att det är roligt på IC? Han bara, jag har ingen aning. Jag kan inte säga det, utan det är där liksom speltestare kommer in. Jag vet att det är roligt med Nightmare liksom. Ja, men det är typ samma sak så här när man kör typ som Mario Kart. Och så vänjer man sig vid 150 cc.
Och så hoppar du ner till 50cc och man bara, gud, det här är döden. Liksom. Jag har inte kört något annat än 150 på 25 år eller någonting. Alltså det... Och sen hoppar man upp till 200 och ja, inget går någon mer. Nej, men nu, det är bara, det funkat. Liksom. Ja, fast vi körde faktiskt 200cc på, när vi var på Retresa Meetup så körde, hade de satt på 200cc i turneringen som de arrangerade. Och det var första gången jag körde 200 och det gick faktiskt väldigt bra. Man får bara tänka på att ah, där kommer svängen där borta. Jag måste börja liksom drifta jättetidigt. Ja, men det är nog första gången jag faktiskt tryckt på bromsknappen i ett Mario Kart. Ja, faktiskt. Liksom. annars men, är man håller in gasen från början till slut och så driftar du. Ja, men det är ju inte det roligaste. Så jag tycker fortfarande 150cc är typ perfekt. Liksom. Ja. På tal om utvecklare som spelar på svåraste. Jag börjar tänka på det. Jag tror det mest extrema exemplet i minnet är ju han som gjorde Battletoads till NES. Det här är spelet jag alltid vill spela. Det är så orättvist på alla plan. Jag är så masochistisk. Ja, speciellt om man spelar co-op med Oliver. Har ni klarat Battletoads? Vi kom jättelångt när vi använde rewind-funktionen. Men att Oliver var så osynkad med rewinden. Han bara spårade tillbaka och sen som att han trodde jag kunde läsa hans tankar när han släppte rewind-knappen. Då kunde han släppa rewind typ när jag var ovanför stupan. Varför hoppar du inte för? Jag tror alltså, när vi spelade, vi satt och bara skrattade så vi skrek. Och var så jävla orimligt spel, ärligt talat. Men vi kom jättelångt. Vi kom till banan jag aldrig någonsin sett det från när jag var liten. Ja, jag vet, men då. Man hade aldrig kommit dit. Jag hade aldrig kommit dit utan den rewind-funktionen. Liksom att, så fort du failar så bara spola tillbaka 5 sekunder. Mm. Men sen, idag orkar man ju inte heller. Alltså idag, liksom, det finns hur mycket spel som helst. Tänk, var Battletoads det enda spelet du hade? Och bara såhär, okej, jag gillar att spela. Det här är det jag är fast med. Idag är det såhär, bara kommer man inte vidare på någonting? Man säger, nu får fan vara noga att ta nästa spel. Mm. Som att jag är ju liksom, jag klarar aldrig sista bossen i, vad fan heter det? Det är Castlevania-spelet som inte är Castlevania. Witcher of the Night. Ja. Bloodstained, precis, ja. Exakt. Klarar inte sista bossen. Hade inga problem genom hela spelet. Kommer till sista bossen, bara, den här äger sönder mig. Så bara, orkar jag liksom levela upp och grinda bättre grejer? Så bara, nej, jag är klar. Och sen körde jag ju Blasphemous 2 tidigare i vintras, som jag älskar det spelet. Kom till näst sista bossen och var så här, fy fan, den här totalt äger mig. Och bara så här, nej, jag tror jag är nöjd. Det får liksom vara bra här. Vid det laget, så då har jag kommit så långt att jag tänker inte ge mig. Behövde också recensera Like a Dragon, så att det liksom blev ju lite på det, den biten också. Men då hade jag återkommit till det sen. Jag hade inte känt liksom att jag är färdig, liksom, jag är nöjd. Utan jag hade inte varit nöjd. Det är en annan sak, för att jag spelade 2-3 timmar av Blasphemous. Och bara, jag har ingen aning vart jag ska. Jag vet inte vad jag är på med. Det här klickat för mig. Och vid det laget har jag inga problem med att bara lägga ifrån mig det. Det är som med Stellar Blade. Jag lånar det av Adam. Spelade det typ 3 timmar och jag bara, det här är inte jätteroligt. Och la ner det. Jag hade inte kunnat lägga ner det om jag var på sista bossen. Men så ska inte fortsätta spela Stellar Blade? Nej, jag gillar inte. Jaha, jag tyckte det var jättenice. Ja, men striderna är kompetenta och nice, men liksom allting kring det. Världen, karaktärerna, storyn och... Ja, och nu är jag också... Ja, först så tänkte jag, men jag kommer att ta mig igenom det. Sen kommer man till stället där, okej, nu öppnar det upp sig lite. Och nu har du sidouppdrag och grejer. Och då kände jag bara, jag fick flashbacks till Rebirth. Och bara, fuck this. När Rebirth har skadat dig för livet. Så fort det blir jobbigt när Oliver ska spela GTA 6. Så fort staden öppnar upp sig, han bara, nej. Jag pallar inte. Ja, men det är bra open world design. Det är en annan sak. Du kom till öppna delen i Stellar Blade och bara, upp, jag har redan ett god tip i år. No need to push it. Jag har inga problem att överge spel liksom när jag är bara en liten bit in. Men när jag kommit till den punkten liksom att okej, jag hade ju kommit så pass långt i Rebirth att okej, jag kan inte ha liksom, jag måste i alla fall klara att det är 75% av det eller någonting.
Och då kändes det fan inte roligt att överväga att överge det. Jag var tvungen att ta mig igenom det. Så jag, liksom, den sista biten av det spelet var liksom på ren pliktkänsla. Ja. Nej, alltså jag hade ju jag har inte raderat Blasphemous 2 från min hårddisk. Det är fortfarande kvar där, men den bossen jag är på är så pass svår. Och nu har jag ju liksom helt, alltså jag har ju inte kvar the groove så att säga. Nej. Ja, vilket gör det ännu svårare. Ja, och det är liksom så att näst sista bossen är också spelets svåraste boss. Och det fanns en jättebra taktik att ta den som de patchade bort. Ja. Och då är jag så här bara, why? Låt det vara enkelt. Du lät precis som den. Why is it spicy? Ja, men vad fan, det var verkligen så här. Oh. Så att jag har försökt, och vissa av bossarna har ju suttit på ett tag liksom, och lärt mig mönster och sånt. Men den här bossen, den är liksom relentless. Den liksom, den vill inte riktigt släppa upp, och jag är inte den bästa på att liksom undvika attacker alltid. Jag är bra på att ta stryk och discha ut stryk. För det är ofta så jag liksom bygger mina karaktärer också. Jag ska tåla mycket och jag ska slå hårt. Och det är så jag klarar mig. Men att undvika och sånt är svårare. Och den bossen är fan knepig alltså. Och sista bossen ska inte ens alls vara svår. Och så kollar jag en guide. Så här, man läser en guide, så jag bara, okay, men vad är tipsen? Så bara, men den här bossen är inte alls lika svår som den du klarade precis innan. Och man bara, jo, den är mycket svårare. Nu blir jag nästan provocerad. Jag sitter på Mesmer just nu. Ja. Och han är inte... Det värsta är att han har liksom en voice line som han gör varje gång han dödar, varenda gång. Så varje gång jag dör så hör jag någon säga, eller jag kommer inte ihåg en så vad det är, men by the fire of Mesmer. Get good, scrub. Ja, så säger han. Blir man lite passivt aggressiv och bara ja, precis. Ja, men det är typ som när man dör i Call of Duty och spelar veteran och fienderna står fortfarande och skjuter på en när man ligger död. Det kan vara det mest enerverande någonsin. Men du hade ju spelat Hotline Miami. Jag tyckte vi hoppade över väldigt fort, för att jag tror vi pratade om det förra eller förra veckan när jag sa att jag tror att du hade gillat Hotline Miami, och nu har du faktiskt tagit igenom det, så vad tyckte du? Vi nämnde att ingen av oss hade det på vår lista. När vi listade det, våra favoritindiespel. Jag vet inte om du hade det på din, Stefan, när du skickade in din. Nej, Hotline Miami var inte med på den listan. Nej. För lätt. Det är bra, men det som Jimmy sa, man har många spel som ska rymmas på 10. Ja. Men så att... Stefans unge går igång. Jag gillar det. Annars hade jag inte tagit mig igenom det. Jag var lite förvirrad över hur det ska spelas. De går igenom kontrollerna och så i början. Men det tog mig ganska lång tid att inse liksom att jag inte behöver hålla in R2 för att liksom låsa fast på folk. För att jag tycker det är skitsvårt liksom när det kommer till att prickskjuta folk med skjutvapen liksom i så här overhead-vy, att sikta ordentligt. För att när du har skjutit, då kommer de liksom som arga myror ut ur myrstacken. Och de missar ju inte. Liksom, alltså, det finns ju inte på kartan. Så att antingen så träffar du när du skjuter eller så dör du. För det är verkligen så att man skjuter ett skott och bara, det där träffar inte, så bara, oh shit. Och nej, sen man pang, bara... de bara vänder sig om direkt och skjuter i rätt skallen. Så att det finns liksom en lock-on-funktion för att förenkla det där. Men jag hade jättesvårt att få den lock-on-funktionen att göra som jag ville att den skulle göra. Så liksom jag kunde liksom sikta åt en fiende, trycka på R2 och så låser den fast på en fiende som är i andra änden av byggnaden med sex väggar mellan oss. Liksom. Och jag bara, alltså, det är någonting jag missar, tänker jag. Att liksom, kontrollen kan inte vara så här bångstyrig. Och jag fick aldrig riktigt koll på det. Men det är en väldigt... I och med att det är liksom att varje bana tar egentligen inte... Liksom ifall du gör allting rätt så tar även den svåraste banan bara typ 2 minuter att göra. Max, liksom. För att det är väldigt små banor.
Det som gör att det tar tid är, liksom, är att det är svårt. Och du ska liksom lista ut den bästa vägen genom fienderna. För att smälla upp dörrar, kasta vapnet på den här, ta upp den här, skjuta den. Precis, och det är sådana liksom, ska man säga, intrikata grejer som man upptäcker liksom genom spelets gång. Liksom att om det står en fiende bakom en dörr, eller att om det är två fiender som patrullerar ett rum, så kan jag liksom vänta tills de är på andra sidan dörren. Då springer jag in genom dörren. Den ena åker ner, då kan jag liksom koncentrera mig på den andra, och sen kan jag banka ner den första när han ligger ner. Och du kan kasta vapen för att knocka dem på avstånd. Ifall du har en kniv kan du ha ihjäl dem att kasta kniven. Du kan liksom använda vapen, i och med att vapen när du skjuter dem, ifall det inte är liksom en ljuddämpad pistol, eller om du inte har masken som gör att gunshots blir liksom silenced, så kan du manipulera AI med vapen, liksom att okej, det är fyra snubbar kvar på banan, om jag skjuter nu så vet jag att de kommer komma springande, och då kan jag liksom ta dem när de kommer genom dörren. Så det är alla de här grejerna man liksom sitter och försöker liksom lista ut under spelets gång, och det är liksom en kul loop. Och just det att när du dör så är det väldigt förlåtande, i och med att det är ingen laddningstid eller någonting, du bara direkt börjar om från början igen. Och du får en checkpoint per våning. Det är ett par så här kastplacerade checkpoints, typ som när en viss boss kommer och checkpointen är precis innan när din karaktär långsamt går upp till bossen, och så går du igenom en massa dialog liksom och sån skit. Men det är liksom, det händer sällan nog att det inte är liksom en större skavank i helheten. Storyn är spännande nog, för att det är liksom, förut så sa jag liksom att storyn inte drev mig, men det var liksom ändå en morot liksom, för att man märker att det är någonting wacko som händer i narrativet här. Liksom att spelet har någonting att säga, och det är inte helt uppenbart från början vad det är. Annat än att det är ganska uppenbart liksom att de kommenterar och liksom har någonting att säga om våld, och kanske liksom tv-spelsvåld specifikt. Men din karaktär går liksom igenom en liksom cykel, liksom att varje bana, innan varje bana så vaknar man upp i sitt hem, och han går igenom, han går till telefonen och liksom lyssnar på sin röstbrevlåda, och så är det alltid någon som kryptiskt säger liksom, vi vill att du kommer och rensar ut det här stället på olika sätt. Och efter banorna så stannar han vid en typ bensinmack, eller om det är liksom en krog eller en så här quickie mart eller liksom någonting. Och det är konstiga saker som händer under de här sektionerna. Små saker som ändras i den här rutinen, som implicerar saker. Jag vet inte riktigt vad det implicerar. Jag har liksom inte kollat upp massa typ story explained videos på det här spelet. Utan jag har försökt liksom att hitta den det ögonblicket själv, där liksom lampan slås på och jag fattar liksom vad det är som händer. Men det är definitivt tydligt liksom, alltså jag vet inte om det impliceras liksom att vissa av de här grejerna som händer faktiskt inte händer. Och sen mot slutet så liksom blir det ett perspektivskifte som vid nyckelpunkter i storyn liksom ger det en helt annan liksom outcome i en konfrontation som händer från båda de här karaktärernas perspektiv. Och det är en sån här typ feberdrömlik sekvens som dyker upp då, där man liksom går in i ett mörkt rum med tre snubbar med typ djurmasker på sig, och de liksom, jag vet inte, jag tror inte de är på riktigt liksom. Så det är sån här grej liksom, jag kliar mig i huvudet lite. Jag skrev till lyssnaren DJJC, för att han hade ju Hotline med mig som första plats på sin lista som han skickade in. Och jag skrev till honom på Twitter efter att bara liksom, jag är klar med spelet nu och jag fattar ingenting. Och han trodde liksom rubrik, först att... hjälp. Han trodde först liksom, för då började han försvara sin åsikt om att det är ett bra spel. Liksom, ungefär som att han trodde att jag inte fattar varför han tycker det är bra. Typ, är du dum eller? Nej, jag tycker det är ett bra spel. Jag förstår inte riktigt liksom vad som händer i den storyn. Och liksom mot slutet, så, det är 10 år gammalt spel, kan jag liksom gå in på små detaljer.
Ja, absolut. Jag frågar, ja. Så på sista banan så är man den här liksom motorcykelknutten. Som av någon anledning inte får plocka upp andra vapen. Han får bara ha sina kastknivar. Men så kommer han till slutet och så liksom är det liksom en dator och så bara, ja, det behöver ett lösenord för att låsa upp den här. Och jag bara, okej. Okay. Jag vet inte riktigt. Ska jag leta efter en lösning? Sen så antar jag att det har liksom någonting med det som när man trycker på start och trycker puzzle så är det typ att du får massa bokstäver som du ska skriva ut till lösenordet. Och så kommer man ner och så får man ställa några frågor till de här snubbarna som är liksom, okej, vi är de som orkestrerar till den här skiten. Och man frågar liksom, okej, vad är det som händer? Och de bara, ifall du behöver fråga dig så är du dum i huvudet och vi tänker inte säga något. Jag bara, okej, vilka är ni? Det kan du ta skit i. Och jag bara, jag kände liksom, jag ville ha mina svar, men jag fick inte mina svar. Och jag tror att det är liksom en extra grej liksom att jag måste hitta de extra bokstäverna under de, liksom banornas progression för att sen liksom slänga ihop det här lösenordet och gå in på datorn och så då kanske jag får den här sista pusselbiten jag behöver för att liksom lappa ihop vad det är som händer. Men det är spännande för att det är tydligt ganska snabbt liksom att det här är inte bara liksom en ytlig arcade liksom typ blast them and shaft them grej där det inte finns liksom någon substans under, för det finns definitivt substans under. Min största kritik mot spelet, och det här är liksom, har ni någonsin känt liksom att hela världen måste på något sätt ha i hemlighet bestämt sig för att en grej ska vara på ett visst sätt och du känner det som att du är en enda som är sane i världen? För när folk säger att det här har ett fantastiskt soundtrack så fattar inte jag att jag bara, alltså det här är det mest monotona icke-soundtrack jag har hört i mitt liv. Och jag har hört liksom hela alltså ända sedan det här spelet kom så jag bara, åh, Hotline Miami och skitbra musik, och liksom när man kollar på typ så här subreddits om bra spelmusik, bara, jag lyssnar på Hotline Miami soundtracket på repeat, och jag bara, hur? För att det är liksom bara om. Det finns ingen hook, det finns ingen liksom progression i kompositionen. Det är... Och en av snubbarna som har gjort det här spelet, jag hoppas inte de lyssnar på detta nu, men alltså han är musiker. Hur? Ja, men jag tror att det är lite del av grejen hur soundtracket är uppbyggt i Hotline Miami, för att det liksom... Alltså du är ju en galen människa. Den du spelar som. Alltså det är ju en galning. Och jag tror liksom att typ den... Ja, men typ den... Alltså bara hur soundtracket liksom är utformat i det spelet hör ihop, tror jag. Tvåans soundtrack är mycket mer melodiskt. Och jag tycker det är bättre. Men jag tycker första spelets soundtrack passar mycket bättre till spelet. Mm. Liksom att det känns... Du känner det ungefär lika koko som musiken låter. Ja, alltså det... Jag tror säkert att det finns liksom stark artistic intent bakom allting i spelet. Men det var den enda gång grejen med liksom, för att jag fattar liksom varför folk tycker att det är bra spel. Jag liksom förstår varför man är typ investerad i vad som händer, och jag tycker liksom att gameplay loopen är spännande. Däremot är liksom den här musiken, att det skulle vara liksom någon sorts revelation i spelmusik, och det var det jag var mest hype på, bara för att uppleva det här soundtracket för första gången. Jag hade min morsa på besök när jag spelade detta. Och hon sitter där liksom, efter 5 minuter sa hon, jag fattar inte hur du inte bara liksom stänger av ljudet. jag bara, just nu tänker jag så mycket på det för att jag är för liksom koncentrerad på att inte få liksom mitt ansikte inslaget. Mm. Men ja, bra spel. Lite frustrerad liksom de gånger typ som, för att det är väldigt simplistisk grafik, och ibland så kunde jag liksom inte riktigt typ, det var typ ett hav av döda kroppar och så ska jag gå igenom den här liksom banan som jag suttit och slitit på, och så är det en levande gubbe som står i det här havet av kroppar och liksom omöjligt att se för att det är bara massa liksom vita sprites. Men det är cool. Alltså det är liksom, jag såg en video om en kille
Jag kommer inte ihåg vad videon hette. Men han sa liksom någonting om att när man är klar med banan får man liksom gå tillbaka genom hela banan och sen ut ur din bil och sen komma därifrån. Liksom, man går igenom den här banan som du har slagit igenom och liksom får liksom, i lugn och ro åskåda vad du har åstadkommit under den här liksom typ 3 minuterna som har gått liksom in-game. Och det är mayhem. Alltså det är bara döda kroppar överallt. Och man liksom bara, jag minns knappt att jag gjorde detta. För att in-game så har det gått som sagt 3 minuter. Men för mig har det varit typ 40 minuter för att jag har suttit och dött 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 och dött. Liksom och varit så koncentrerad på liksom på att ha ihjäl alla så effektivt som möjligt och överleva själv. Och liksom när man då får gå tillbaka och liksom se okej, okay, ja här dog de och då, jag kommer knappt ihåg det här rummet längre liksom. Så att det är liksom en lite eerie känsla att liksom att när banan är slut kliva över alla de här liken. Ja, och inte bara det, alltså man tar även musiken där så den ändras ju. Den går ifrån liksom vara helt galen till att liksom vara väldigt ambient. Ja. Ungefär som att det här monstret inom en har liksom somnat och man bara får lite perspektiv. Tänker du spela 2:an? Inte direkt nu. För att jag har skaffat System Shock. Och jag är fortfarande balls deep i både Elden Ring och Destiny. Men jag satte det på min wishlist. Så att när det är lite lugnare så kan jag tänka mig att spela 2:an. Jag tycker det ska bli intressant för att jag har hört väldigt blandat om det. Jag såg Noclips intervju med dem. Och de sa att reaktionerna till 2:an var så jävla starka och liksom hatiska att de fick liksom i princip fly internet. Liksom bara sluta hänga på forum och grejer för att de fick så mycket jävla hat. Och jag minns inte vad kontroversen kring det var. Nej, för att när jag tittar på liksom screenshots och gameplay-videos det bara ser exakt ut som 1:an. Så jag är väldigt nyfiken på... Jag vet inte om det var någon... Det kan vara att det var någon story-grej där de liksom tog ett övertramp, enligt vissa. Det är ganska grafiskt. Grafiskt. Det är ganska rått, om jag minns rätt. Till skillnad från... Ja, precis. Men det här är snarare än blodigt våld så är det sexuellt våld. Ja, men jag tror att den typen av folk som reagerar negativt på den typen av grej tror jag inte är den som säger att jag ska våldta din mamma och bränna ner ditt hus. Nej, men alltså, jag tror att det var... Jag vet att där var det ganska mycket diskussion om det, om jag minns rätt. Men sen så är det också att i Hotline två banorna är mycket längre. Och det vet jag att folk kunde tycka var jobbigt. Så det är inte samma arkadkänsla över, utan det är liksom banorna är väl inte lika tajta så. Men jag minns inte vad... Jag tror att det var typ det insinuerar att det var lite jobbiga. Ja, precis. Det har det med sexuellt våld att göra. Amanda googlade. Så att det verkar vara att det var den största kontroversen. Okej. Men kul. Stefan, vad håller du att spela med nu för tiden? När du inte är min vapendragare i Marvel Snap. Ja, precis. Just nu är det som att jag är någon slags liten svacka eller dvala. Jag har inte riktigt fastnat för något större spel. Och senaste jag har hoppat mycket mellan mindre spel. Som jag fastnar lite i rytmspelträsket igen och kör lite av det här... Vad heter det? Taiko Master. Donkey Konga på crack. Som vi har pratat om någon gång förut. Och så har jag hoppat in i Beat Saber. Och så har jag provat Synth Raiders. Jag körde igenom Musical Story igen. Så jag spelar många kortare eller mer chill spel på senaste. Det är någon sommarmood just nu. Inte när man är i sommarmood, inte om man ska ta tag i de här stora gigantiska spelen som man inte har någon tid att spela. Kan man tycka. Men så funkar inte min hjärna tydligen.
Alltså ibland kan det bli också att du vet, man känner sig att nu har man tid för att spela och sen så bara, vad ska man spela? Så bara, jag vet inte. Men ja. Mario Snap i alla fall på en daglig basis. Det har det varit sedan det släpptes. Annars har det varit mycket smått. Jag har ju börjat med Final Fantasy Remake för jättelänge sedan och spelat kanske ett kapitel då och då. Jag har som inte riktigt haft tid eller orkat att sätta mig in i något djupare just nu. Det har blivit mest mindre grejer, prova lite VR-grejer man fick på PS Plus. Sådär. Har du ett PlayStation VR 2? Ja. Ah. Hur känner du det med det köpet? Jag tycker det är ett bra köp. Jag har inte haft VR förut. Ah, jag fattar. Så det är mitt första headset. Jag har provat VR 1 vid tillfälle. Och tyckte det var lite klankig med att man ska ha två ljuspinnar och kameran och så mycket setup. Men det här, det kändes så enkelt med tvåan. En kabel in i PlayStation 1 och starta kontrollerna så kan man så hoppa in i det. Och så spelar ju bara typ 90% Beat Saber i princip. Mm. Ja, men för oss är också tror vårt VR-headset är ju Beat Saber liksom manicken. Men nu har vi ju inte spelat det på jättelänge tyvärr. Nej, för att sen vi fick kattungen då, eller nu, hon är ju över ett nu, men hon hade förmodligen sprungit efter sladden hela tiden. Så vi har inte riktigt vågat spela VR just nu då, för att risken är att man dängar till henne. Hon kan inte litas på, helt enkelt. Precis. Men framförallt kände väl jag att det var svårt att spela VR förra sommaren. För när det började bli varmt så tyckte jag liksom att det var ganska jobbigt att stå med den där på. Mm. Tänkte ja, jag liksom att men då kanske man kan spela under vintern eller hösten istället. Men som sagt, då skaffade vi en kattunge så då kändes det inte riktigt som att det var lägligt. Jag är ju skitpepp på den här PC-adaptern som de ska släppa. För att då ska jag äntligen få spela Half-Life Alyx. Ja. Eftersom Sony själva inte verkar vilja ha några spel till sitt VR-headset. Så det ser jag väldigt mycket fram emot. Men sen så är det också lite störigt när det kommer till VR. Det är att många VR-spel som kommer ut, eller liksom större VR-spel som kommer ut, de är Meta Quest-exklusiva. Mm. Och det är liksom bara, vad fan. Liksom, det känns ändå, förmodligen för att Facebook går in och finansierar säkert många av de här spelen så att de som blir till överlag. Men det är så lite marknad så det känns inte riktigt som man kan liksom, det är slim pickings. Och jag tror ju inte att Sony kommer göra, alltså när PlayStation 6 kommer så kommer ju förmodligen inte finnas ett PlayStation VR 3. Nej, men förhoppningsvis kanske funkar att koppla i den VR 2-an. Det känns som att de hoppar på det här bakåtkompatibilitet. Kompatibels bandet. Det känns som att den lägger en USB-C-ingång även sexan. Och då om de är smart så låter de bara få koppla in grejerna i den igen och bara ha kvar sina bibliotek. Ja, förhoppningsvis. För det är något som är synd. För jag hade ju också en PlayStation VR 1 och de spelen är ju inte kompatibla med VR 2. Jag hade ju, man fick ju massa VR 1-spel gratis någon sommar via PlayStation och jag hoppades ju på att Astrobots VR-spel skulle få spelas på tvåan när det släpptes. Ja, men icke. Det är jättetråkigt. Ja. Det finns jättemånga bra, alltså speciellt nu när det var nytt VR. Och då kom det liksom jättemycket spel som, och jag köpte flera stycken. Liksom, och mycket så tänkte jag att, har ju däremot portats över, som tur är. Ja. Men som, typ inte mina favoriter. Alltid de, till exempel. Super Hypercube. Ja. Men jag som inte haft VR förut så har jag ändå hittat många riktigt bra spel faktiskt. Som till exempel Moss 1 och 2. De vill jag spela. De är jättetrevliga. Det är inga så här VR revelation sådär på så vis. Men det är bara ett riktigt trevligt spel där man ändå känner sig engagerad lagom mycket. Och det kan jag rekommendera om man är en sån som lätt blir åksjuk av VR. Eftersom man mer tar rollen av en åskådare och flyttar runt lite i. Det är som att du läser en bok och ser scenerna. Scen för scen. Så kan du som manipulera lite. Så här. Och Synapse är också jättebra VR-titel som kom. Som var, jag köpte det. Jag har inte startat än. Det är John Wick med The Force. Om man ska ha någon uppfattning av vad det är för spel. Man bara går in och köttar på och slänger runt fiender objekt med The Force. David Hayter är med.
Är han? Ja, det kanske han är. Det har inte ens tänkt på. Det är inte jättemycket dialog, tror jag, heller. Kanske någon i bakgrunden, medan man spelar. Jag är så inne och slänger runt på allting. Jag har inte tid att lyssna. Ja, nej, men även fast det kommer inte kommer så jättemycket spel, så det för min del kommer tillräckligt. Och jag är då än så länge sysselsatt. Jag har då VR-spel att spela fortfarande. Har inte nått någon torka där än. Mm. Jag har nog inte spelat VR på nästan ett år nu, tror jag. Nej, ibland ger en del pauser mellan gångerna, men det är som att man kommer på, ja just det, jag har VR, och så tar man på, och så tänker man, det här var ju astrevligt, varför gör jag inte det här oftare? Och sen spelar man, så glömmer man bort det. När man väl är igång så är det faktiskt jävligt roligt. För mig är det liksom att det är den här tröskeln, liksom. Trots att det är så jävla mycket simplare än vad det var förut på PlayStation 4 med VR1, så är det ändå liksom, jag måste gå och liksom rota fram mitt headset ur lådan, och vira upp liksom sladden och sätta in den där. Och så måste jag gå och hämta kontrollerna som jag hoppas att de är laddade. Och sen är jag också begränsad för att jag kan liksom inte... på dagarna så kan jag inte spela VR för att min son är ung nog. Liksom att han hade inte haft vett på att inte hålla på liksom... Att veta att inte vara för nära mig när jag spelar. För att liksom... slänga med armarna och grejer. Eller halka på sladden. Och på nätterna, så det är typ då som jag skulle ha tid i så fall, men då är jag nojig för att han nästan varenda jävla natt kommer upp på nätterna. Och vanligtvis är det liksom att jag pausar mitt spel, jag bara går upp innan han hinner liksom sätta sig ner bredvid mig och liksom bara lägger honom i sängen igen. Eller bredvid sin mamma. Och så somnar han direkt. Men om jag spelar VR och jag menar, liksom mitt headset på mig, och liksom, då hör inte jag när han kommer, och så kommer han fram till mig och så bara whackar honom rätt över ögonen, och sen hamnar jag i fängelse för att jag har haft ihjäl min son. Men alltså, jag satt och spelade Job Simulator eller någonting. Det är, bara, det är inte värt det. Nej. Jag tror inte VR kommer bli liksom. Nej, alltså det kommer, alltså VR hade blivit, alltså det känns så här att VR hade behövt typ ersätta TV:n för att det liksom hade blivit stort nog för att bli en grej, eller att liksom att det här är systemet. Du köper VR-headsetet och det är det liksom. Men då riskerar jag att säga att Sony hade så här, PlayStation 6 är en hjälm. Liksom så här, typ Nintendo On eller vad nu den prototypen kallades, som folk alltid slängde med kring E3, då liksom, då hade det förmodligen blivit så att varför ska vi tvingas ha på det här headsetet när det finns andra konsoler så där du inte behöver ha det, och så hade folk gått och köpt en Xbox istället, om de nu gör konsoler fortfarande vid det läget. Det blir liksom Kinect. Där hör du. Så att det är svårt. Och sen, jag har ju märkt att jag har ju för många plattformar. Liksom, jag hinner ju inte underhålla alla. Som jag, liksom Switch, PlayStation, Xbox. Jag har en Steam Deck. Och så VR. Liksom, det är så att man hinner inte göra allting. Jag borde spela mer på min Steam Deck. Jag köper spel på Steam. Men det här ska jag ta min Steam Deck och spela med. Så blir det att man aldrig tar upp den ändå. Det är lite tråkigt faktiskt. Det är så kul att jag köpte en ganska krallig dator för några år sedan. Och så spelar nästan bara Dead by Daylight och En ganska vadå? Krallig. Kvallig. Krallig. Krallig. Ja, kraftfull. Vad betyder... Krallig! Har du hört det uttrycket innan? Ja, men det är som... Jag köpte ju min dator, den började bli... Den är från 2017. Och då köpte jag liksom en ordentlig dator. För jag tänkte, ja, men nu ska jag kunna spela liksom... tyngre spel på den om jag vill. Jag tror det enda liksom typ AAA-spelet jag spelat på den är Anthem, för att jag recenserar på det. Annars är det ju bara små indie-spel där du inte behöver ha en så kraftfull dator för. Mamma, nu har jag ray tracing och äntligen tillgång till allt det här. Nu ska jag starta Hearthstone. Ja, men typ. Spelar du mycket Hearthstone fortfarande? Jag tog en jättelång paus. Jag har inte spelat rankade läget sedan typ 2014 eller 15, tror jag. Men de introducerar ju något nytt battlegrounds-lägen när det här auto-chess och sånt vart populärt.
där man köper minions som slåss automatiskt med ronderna. Och de har något sånt läge i Hearthstone som jag tycker är väldigt kul. Så jag hoppar in i ibland. Och nu har de nyss släppt Battleground Duos där man spelar två stycken. Så kan man spela med randoms eller med någon man teamat upp med. Det är så samma regler fast man är som i lag. Mm. Och det är bara jäkligt kul, för där behöver du inte tänka på att du ska ha en kortsamling. Alla spelar på samma basis. Det är bara slumpmässiga fiender som ska göra det bästa situationen tills någon vinner. Mm. Det är väldigt... Om man bara vill ha något enkelt så är det toppen. Ja, det är kul. Är Thanos eller Darth Vader mest krallig? Thanos. Om Thanos har handsken så tror jag inte Darth Vader så mycket att säga till om faktiskt. Han kan inte bara förstöra universum i bara en knäppning. Han kan ju bara önska typ att Darth Vader ska dö. Liksom. Han bara, bara önska det. Ja, bara kroppsmässigt så är ju Thanos betydligt kralligare. Jo, men precis. Man Darth brukar ju säga Darth Vader det om muskelknuttar liksom. Ja, och Darth Vader är ju en cripple. Han har ju knappt egna ben. Hade inte Darth Vader bara kunnat dra åt sig den här vanten med kraften direkt? Ja, men tänk, men alltså liksom, han sitter ju med, alltså om Thanos då har handen i handsken, då måste han dra med sig liksom hela Thanos, för att han lär inte bara liksom ha löst på den här handsken. Fast i och för sig, det smartaste hade ju varit att knipa en av stenarna bara ju. Ja, då är ju handsken värdelös. Tony Stark lyckades ju göra det ganska stealthy. Ja, allihop, han dog dessutom. Darth Vader kanske inte vill dö. Ja, men jag tror inte Darth Vader behöver använda handsken, han behöver bara oskadliggöra den. Jag tänker bara för att Amanda liksom en video när Seth Green gör rösten till Darth Vader när han har sin mot den vita labbrotten. Ja. Turn her against me. Så jävla roligt. Ja, ah, det är kul. Okej, Stefan. Förra veckan så pratade vi om så här, vilket spel vi tyckte har varit bäst det här halvåret. Så vilket spel har varit bäst hittills i år som du har spelat? Har du spelat något nytt år? Alltså, om du inte har spelat något nytt så gör inte det. Du kan bara säga vilket spel som du har spelat som har varit bäst, även om det är gammalt. Men är det nytt så är det såklart en bonus. Hittills bäst i år för mig har varit Helldivers 2. Det sprider demokrati som en riktig fascist. Oh ja. Frigör planet efter planet. Allt för superjorden. Alltså, spelar du fortfarande Helldivers 2 rätt så mycket, eller hur? Inte lika mycket nu, men jag är ändå in någon kväll i veckan. Kolla läget, så kommer nya så här Warbonds, som det heter, typ Battle Passes-aktiga saker. Men det är kul, de släpper nya uppdrag ofta i samband med att det blir Warbonds och vissa nya. De har ju en Game Master i spelet som fortfarande styr någon slags större narrativ som egentligen går lite för långsamt för spelet och spelarnas bästa, för att man ska egentligen orka vara mer engagerad under längre tid. Ja, jag vet inte var det ville komma. Jag tappade min tråd den gången jag började. Helldivers 2 är riktigt bra. Jag tror att det är bland det roligaste jag har haft i år. Ja, alltså det är bara allt kaos som kan uppstå. Har man spelat Deep Rock Galactic förut så är det många bekanta element i kaoset och hur allt urartar sig när man ska bara försöka fly och ta sig vidare. Det är en sån här vacker kaos på något sätt. Jag önskar att jag spelar Helldivers 2 mer, men det är så himla... Alltså jag vill inte spela det själv. Och sen så är det så svårt att... Det är jobbigt att liksom stämma träff med folk att spela. Mm. För att jag är också så här att ibland kan jag vara så trött på kvällarna och då vill inte jag stämt liksom så här att ska vi spela och sen så hinner vi köra typ 20 minuter sen så håller jag på och somnar. För det har hänt. Mm. Liksom att jag ska sätta mig och spela så bara efter 20 minuter bara, jag orkar inte. Och då är det ju skittråkigt om jag typ så här, sagt till Oliver så här, nu spelar vi ikväll och Oliver är skitpepp, väntar hela dagen. Jag loggar in, vi hinner typ säga hej och sen så jag bara, nej, jag orkar inte. Jag är skitpepp, väntat hela dagen som på julafton. Ja, men äntligen händer det. Det är så det känns att vara med mig, tänker jag. Så att, när var det senast vi spelade någonting? Var det typ när jag var hemma hos dig senast? Det var när du var hemma hos mig. Ja.
Och ja, Stefan var med och spelade också. Ja. Ja, men precis. Och spelade vi Helldivers 2. Ja, det gjorde vi. Det var senast jag spelade Helldivers 2 också. I typ februari eller vad fan det var. Åh jävlar, det är så länge sedan. Tänk, vi brukar spela varje dag tillsammans. Jag vet inte vad mycket mer av det som kommer till år jag har hunnit spela. Balatro har jag hunnit spela en hel del. Kört igenom alla lekar och många av svårighetsgraderna. Och så håller jag på med Paper Mario när jag är på jobbet. Jag har switchat i min jobbväska, så det blir bara på jobbet jag spelar Switch. Har du spelat originalet Paper Mario? Ja, jo, det har jag. Thousand Year Door körde jag när det kom på GameCube. Och det minns jag att jag tyckte väldigt mycket om då. Och hur känner du nu då? Ja, jag har fortfarande väldigt, väldigt kul åt det. Jag är på kapitel 3 eller 4 tror jag. När man är på wrestling-ön där. Ja, när man bara massa fighter liksom. Ja, precis. Men det är som de andra Paper Mario, det är som de kan dialog i de där spelarna, det är som skön humor på något sätt, lite ja, och det är ganska alltså Thousand Year Door känns också lite mer, det är inte lika barnvänlig humor heller om man jämför typ med Origami King. Nej, precis. Det är lite mer, vad ska man säga, stingsligt. Så kommer Luigi då och då bara, vill du höra om äventyren jag har varit på? Så han lyssnar och han bara, lyssna inte på honom, det är bara bullshit allt han säger. Alltså världens sjukaste liksom grej han har varit med på också, det är jätteroligt. Man och så somnar Mario alltid mitt i hans berättelse. Tycker så synd om Luigi. Ja, det är jätteroligt. Jag är jättetaggad på nya Mario & Luigi-spel som kommer till Switch, för jag det är nog mina favoritspel på DS och 3DS. Just den spelserien. Ja, jag har kört Partners in Time var väl det första på DS, va? Ja, precis. Mm. Det har jag spelat inte ut, men jag har spelat lite av det. Och sen som jag funderar på om jag ska dra igenom det GBA-spelet som finns på Switch online. Tänkte du Superstar Saga? Yes. Det fick jag en remake på 3DS. Den köpte jag under pandemin, men jag har inte hunnit spela. Under pandemin då sålde jag min 3DS och sen köpte jag en ny 3DS XL och köpte jag alla Mario & Luigi-spel. Jag har varit sugen att spela dem, men jag har inte startat en av dem sen dess, men jag fick ett infall. Nej. Jag gjorde en Jimmy. Jag gjorde i ordning att spela igenom en hel spelserie och sen har jag riktigt början. Ja, men det är faktiskt något som är helt sjukt. Jag köpte ju Cyberpunk-expansionen förra hösten när den kom. Och har liksom, och vid säkert 4 tillfällen har jag tänkt så här att nu ska jag spela Cyberpunk-expansionen. Och så har det alltid varit en uppdatering som tar jättelång tid att ladda ner. Det var så här, ja, men nu orkar inte jag. Så är den kvällen förstörd och sen så nästa dag så spelar jag något annat. För då liksom, när kommer du börja liksom med Disco Elysium då? Ja, jag vet inte. Fast den senaste gången du försökte så var det ju helt orimligt. Ja, men det sjukaste var också att jag skulle spela Cyberpunk-expansionen. Laddade ner liksom uppdateringen till Cyberpunk och bara, men fan vad nice, då är den nedladdad när jag kommer hem från gymmet och allt kommer vara klart. Kommer hem, startar Cyberpunk, startar som vanligt och sen så bara, men du har inte uppdateringen till Phantom Liberty. Den måste du också. Och där trodde jag liksom att jag fick ner liksom en uppdatering räcker. Så bara, men okej, då laddar jag ner den. Och så skulle vi äta och så skulle vi kolla på film och då bara så här, men jag stänger av Xboxen så länge. Då har Xbox Live gått ner, så är du inte inloggad. Så kan du inte liksom logga in och bara så här, men för i helvete. Så det slutade med att jag spelade expansionen till Horizon Forbidden West istället. Jag såg att du vinner det faktiskt här om dagen. Jag satt och tänkte, vad håller han på med? Ja, för det har jag inte heller spelat. Jag är klar med det. Det var helt okej. Och sen så startade jag Cyberpunk-expansionen efter det. Som jag rullade efter texterna till. Burning Shores är ju jättebra. Alltså jag tyckte ju att slutet i det fick ju en att bli mycket mer exalterad på en fortsättning än vad grundspelet gjorde. Jag har ju bara sett slutet av spelet. Det var när jag var hemma och såg senast. Då spelade du slutet och så såg jag eftertexten. Det är allt jag sett av Forbidden West, slutet på expansionen. Ja, jag är nog fortfarande samma läger som innan expansionen, som efter expansionen, om vart jag tycker storyn har tagit vägen. Men det var liksom, det var med Horizon.
Och där spelade jag faktiskt på det lättaste för att jag var så här, de här striderna, jag orkar fan inte. Jag bara, en pil på de små fienderna, perfect. Grodasen. Ja, det är lite jobbigt. Men så, ja, så det var nice. Men jag tänker mig att vi får, jag kommer nog prata mer om Cyberpunk nästa vecka. För jag tänker att klockan är sent, vi har pratat ett tag, så jag tänker att vi ska hoppa in på Jag vill bara tillägga att den expansionen är så jävla bra. För, så jag har ju min regel att när jag liksom sammanfattar så här året, jag lägger alltid så här min topp 5 på Twitter och Instagram och grejer. Och jag lägger inte med nya expansioner och skit. Så att, men jag borde gjort det, för att det är... Och det, liksom, det kommer jag göra även i år ifall Shadow of the Earth platsar. För att Phantom Liberty är liksom, det är lätt kunna ta sig in på den topp 5 förra året för mig. Ja, Phantom Liberty är jättebra. Alltså det känns som att så man känner så här, det här är teamet som gjorde Witcher 3. Liksom. Nu känns det. Och jag tycker att berättelsen i Phantom Liberty är mycket bättre än i grundspelet. Nu har ju inte jag hängt med till fullo, men det känns ju lite grann som att Phantom Liberty är vad grundspelet borde ha varit. Ja, men alltså, många förbättringar som har gjorts, det är ju på det övergripande. Liksom. Mm. Det känns fortfarande rough i vissa avseenden. Alltså Cyberpunk. Punkt, liksom. Känns lite rough. Men de uppdateringar de har gjort i striderna, till skillträdet, mycket bättre. Det känns liksom som att man inte gör skillnad beroende på vad man väljer. Men det bästa är ju fortfarande berättelsen. Det är ju liksom, och de dialogerna man sitter igenom. Och det bara känns hela naturligt. Liksom man bara går runt i ett rum och liksom studerar sina omgivningar samtidigt som man är liksom i en konversation med de här karaktärerna. Och det känns så naturligt. Ja, och du har inte så här jättemånga val. Jag kan tänka mig så här riktiga så här rollspelspuritaner som vill liksom ha typ en A4 av dialogval när de sitter och pratar med någon. Typ Elder Scrolls innan Skyrim. Och här kanske du har bara 2-3 val oftast. Men det känns ändå som man håller en konversation med den andra personen. Det är liksom jättebra. Och att, för det vet jag också, vi har pratat ganska mycket om det här. Hur storyn presenteras gör ganska mycket. Och här sitter du oftast. Alltså du behöver nödvändigtvis inte röra dig omkring. Och det kommer liksom inga flashiga cutscenes när du pratar med folk. Nej. Men det känns ändå, bara just det att du får välja liksom ett dialogval lite då och då gör att du blir liksom mycket mer involverad i allting. Mm. Så att och det är superspännande också. Bra röstskådespelare. Jag vet inte ifall det är bara, det är ju mocap grej också. Ja, men just också att det är många vändningar i berättelsen och det är liksom ingenting som liksom på förhand hur det ser ut, man vet att det stämmer liksom, inte någonting kommer hända så att det liksom ändrar sig. Och det känns inte som att det finns liksom mer rätt och fel över de valen du behöver göra, vilket är väldigt spännande. Så det är helt beroende på din egen moraliska kompass och vad du tycker är rätt. Och de olika slut som finns där är väldigt olika. Det är liksom inte Mass Effect 3 där. Alltså jag har kört igenom ett slut och jag har sparfiler så jag ska kunna ta de andra 4 också. För att eftersom de är så annorlunda så jag vill se. Men jag har liksom inte tid att spela om liksom DLC-t hela tiden. Men det var lite kort om det. Nu ska vi quizza helt enkelt. Och då är det första gången Stefan är med på våra quiz. Får vi se om han hamnar på poänglistan. Stefan kommer leda när vi är klara. Ja, alltså, hur är ställningen? Även om han får 0 så kommer jag lista honom här. Ja. Du skriver Stefan Norlin och så ett stort L bredvid. Men här kommer fråga nummer 1. Capcom utvecklade väldigt många älskvärda Disney-spel under 80- och 90-talen. Men vilket var det första som de släppte? Var det A, Chip and Dale Rescue Rangers? Var det B, DuckTales? Eller var det C, Mickey Mousecapades? Gud, jag hoppas på att du skulle typ säga Aladdin eller Lion King eller med, så att jag kan säga, okej, jag minns vilket år Aladdin kom ut, jag minns vilket år Lion King kom ut. Chip and Dale. Vi har Chip and Dale, DuckTales eller Mickey Mousecapades. Hade DuckTales ett spel? Ja, det är det. Det är ju det när man hoppar med staven.
Spel som ja, just det där ju. Inget DuckTales, inget Shovel Knight, Stefan. Det är sant. Ingen Mega Man, ingen Shovel Knight. Shovel Knight är kärleksbarnet av allting bra någonsin. Jag har skrivit mitt svar till dig, Jimmy. Okej. Okay. Du är alltid så hemlig. Ska vi låta Amanda gissa först? Jag tror att det är DuckTales. DuckTales. Vad svarar du, Stefan? Jag går bara efter vad kvaliteten på spelare. Mickey Mouse Pages är så jäkla röv, så jag tänker säga att det är deras första spel. Då har vi varsitt. Alla har svarat olika då. Ja, och Oliver svarar då Chip and Dale Rescue Rangers. Och den som får poäng är Stefan. Ah! Det är Mickey Mouse Pages. Yes. Kom 88. Yes. Men när kom DuckTales? 89 eller 90 tror jag. Och Chip and Dale? Chip and Dale var dock svinbra. Spela co-op. Det minns jag inte. Det är jätteroligt. Det är skitsvårt. Jag spelar Chip and Dale Rescue Rangers en gång på någon spelträff. Och det liksom, jag är så dålig på sådana här typer av spel så att det gick inte bra för mig. Jag och mina kusiner spelade ju Super Mario Bros. 3 religiöst varje gång vi sågs hemma hos dem. Men när vi liksom kände att vi antingen var klara med spelet eller att vi alltså behövde en paus från det, då brukade vi ofta spela Chip and Dale. Mm. Det var så himla häftigt liksom, när man kunde springa uppe på saker. Det liksom var den här stora världen och de här små figurerna. DuckTales kom oktober 89 och sen juni 1990 kom Chip and Dale. Så jag var längst ifrån. Och... Yes. Då kommer fråga nummer 2. Twitch Plays Pokémon blev väldigt populärt när det dök upp 2014 och gick ut på att tittarna skulle klara ut Pokémon Röd med hjälp av användartjänstens chatt för att utföra kommandon i spelet. Och de klarade faktiskt ut Pokémon Röd, men hur många dagar tog det för dem? I speltid? Nej, alltså riktiga dagar. Alltså från att det här kom ut och Twitch Plays Pokémon hade sin första strömningsdag till att det faktiskt var utklarat. Var det A, 32 dagar? Var det B, 16 dagar? Eller var det C, 26 dagar? Jag gissar på 26. Oliver? 36 eller vad det var du sa. Vad sa du nu? Hur många? Alltså, är det 32, 16 eller 26? Okej, jag har 32. Ja. Jag följde det ganska slaviskt, men jag kommer inte ihåg om man satt en hel månad eller inte. Fan, folk var inne dygnet runt. Det måste ju vara jättemånga timmar. För att de motverkar varandra också. Liksom. När det är så här tusentals folk som bara slänger in kommandon. Ja, för det var ju då de la till liksom en ny regel. Var ju det att de hade majority rule sen. Ja, så att det inte skulle bli liksom hela tiden. De var fast tiden i hur länge som helst i de här rummen med de här conveyor beltsen. Det var då majority rule kom till, för att de var så här, det funkar inte. Så svarar du, Stefan? Ja, men då... Jag säger 16. Stefan har rätt igen. Det är 16. Helvete, 16 är ingenting. Jag tror du skulle ta sjuka mängder. Ja, jag var också förvånad över att det var 16 dagar. Jag trodde också det var mycket längre. Och sen har vi sista frågan. Hur många banor finns det i Super Mario Bros. 3? Är det 90 banor? Är det 64 banor? Eller är det 110 banor? Vad räknas som banor? Skulle precis fråga det. Jag tror att i den här som jag såg så var det typ de här Hammer Bros-grejerna räknas inte som banor. I värld 8 räknas alla fem brutna när det kommer en hand och bara... Vup. Det vågar jag inte svara på. Det är jättesvårt att svara på din fråga. Jag googlade fram svaret och fick den här siffran och var så här, japp, det får duga. Och då såg jag bara att de inte räknade med Hammer Bros-grejerna. Vad var alternativen? 90, 64 eller 110. Jag säger 90. Ja, alltså enligt klassisk räkning så är det liksom... Jag ser också 8 gånger 8. Jag ser också 90.
Alla, jag säger också 90. Alla världar har inte 10 banor. Och så vet man inte vad de räknar med heller. Det kan vara 110 om de räknar med en massa små random bullshit, små spelbanor, små borgarna. Det var, ja, men precis. Men ni svarar 90 allihopa. Ja. Och det är rätt. Ja. Det var 64 lät för lite, 110 lät, det lät för mycket. Mm. Ja, för det var bara, jag tror att från 3 olika källor så listade de liksom 90 banor, så fick det vara liksom OK. Ja. Vad bra. Hur står ställningarna nu då, Oliver? Ja, vi är Stefan med 100% accuracy på 3. Johan har 0. Adam har 6. Amanda har 17. Och jag och Jimmy har 25 var. Så det är head to head nu. Ja, för att Oliver hade ett quiz med bara Destiny-frågor. Ja, det var ju så orimligt. Inte orimligt. Jag kunde inte... det är ju bara gissa. Ni har 30% chans. Era Oliver kör ful spel. Han vill vinna. Han bara, nästa vecka så blir bara Devil May Cry-frågor. Fast någonstans så... Visst, man kan ju gissa rätt, absolut. Men man måste ju ändå ha någon form av liten förkunskap. Det spelar ingen roll. Det var roligt ändå. Det spelar verkligen absolut noll roll. But, säger ni som leder båda två rövhål? Ja, men i år så är det inte quiz. Det spelar ingen roll för att det går så himla bra för oss. Men i år spelar det ingen roll för att det är bara Fantasy Critic-ligan som spelar mest roll. 50% av gångerna en fråga kommer fram så har man inte ens hört talas om spelet. Typ, så att... Jag ska ha Mario Partaja dig, Jimmy. Öppna kartan. Är ni sugna att alla får tjänst i en bonuspeng? Jag hade en fråga på lager. Ja, just det. Då har ni alla 3 chanser att få en poäng nu. Ja, eller alla kan få poänget om Oliver som ligger dåligt till. Ja, precis. What? Det var faktiskt en fråga om Mario Bros 3 jag hade på lager också. Oj. Så att, hur många banor finns det? Det är så att i Super Mario Bros 3 finns det en bana som är mer överlägsen än alla andra banor. Och det finns bara den här en bana i hela spelet som tillåter en göra detta. Och det är att man ska få åka runt i den gröna stöven och hoppa runt. Och vart i Mario Bros 3 hittar man denna magiska, episka gröna stövel? Är det i värld 4, 5 eller 6? Inte en susning, så... Jag tänkte först vara jättehård och gå in på specifika banor, men jag kör värder istället. Mm. Jag har ett svar. Ja, nu blir det jobbigt, för jag vet ju precis vilken bana det är. Jag har spelat den 71 000 gånger. Men grejen är att just den blandar jag hela tiden ihop med den här liksom... Alltså stor och liten världen. Ja, men alltså, jag spelade Mario Wonder förra året senast. Och jag hade inte kunnat svara på en sån här fråga. Vilken värld är den här banan i? Ifall det är typ första världen. Ifall du frågar mig, vilken är liksom den dansande eldblomma-banan? Ja, det är den första världen. Men riktiga Super Mario Bros. 3-fans har spelat det spelet så många gånger. Jag vet inte hur många gånger man spelar just Bros. 3. Och jag minns att man var alltid taggad på... stövelbanan. Stötte runt med stövelbanan. Och var odelig, hoppade på alla spikar och plantor som vad de nu heter. Ja. Oliver, nu får du svara. Okej, Oliver. Amanda får svara. 5. Oliver, vad säger du? Jag skrev till Stefan och jag skrev 5. Okej, jag har ju för mig att den här stöveln kommer liksom relativt tidigt, så jag tror jag säger 4 faktiskt. Värld 4 är stor och liten världen. Där går allt ut på vad stort och litet. Ingen stövel. Stöveln befinner sig på bana 5-3. Värld 5, yes. Bana 4. Nu leder jag. Tack. Finns det någon warp-pipe till värld 5? Ja, du har flöjten som du kan få i första borgen, i första världen. Och sen finns det en till flöjt du kan få
Om det är på bana 3 eller 4 där man ska ducka och hamna bakom kulisserna. Och om du använder warpen så kan man välja, då är det tre rader värd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tror jag, eller sånt där. Mm. Så att det finns, om du har flöjter kan du warpa till nästa rad av rör, så att säga. Ah, okay. Men om du är i warp-världen och använder flöjten igen, om du tar två flöjter på rad, då kan du hoppa från värld 1 till sista världen. Ja. Jag spelar väldigt lite Super Mario Bros. 3. Jag har aldrig tagit mig igenom det spelet. Jag har spelat typ någon värld eller två. Jag växte inte upp med en NES. Jag hade en sopig Sega Master Drive. System. Ja, du hade Master System till och med. Ja. Jag spelade typ Alex Kidd och Wonderboy 3 och... Är inte Alex Kidd bara stensaxpåse The Game? Nej. Det är spelet som är liksom inbyggt i maskinen. Så om du startar maskinen utan kassett i så startar Alex Kidd och det är en plattformare. För Sega har något... Jag tror Alex Kidd-spel. Så fort man möter en boss kan man bara vinna mot dem i stensaxpåse. Förlorar man blir man så här gitad åt helvete. Okej, okay, jag minns inte bossarna i spelet. Så det kanske är... Ja, det kanske är så. Jag kan säga att jag vet inte hur många gånger jag har klarat det spelet. Alltså Super Mario Bros. 3. Nej, det kommer ju upp varje vecka. Det är typ som Halo för mig. Det var därför så pinsamt när vi streamade och det var så himla irriterad. Det var ju sån delay i kontrollen för att switchens Bluetooth och sen. Delay. Så det var jättesvårt att tajma. Det var ju jättedelay. Vi spelade igenom hela spelet på Switch. Vi spelade igenom Mario Bros. 3 lika många gånger som Oliver har spelat igenom Resident Evil 4. Typ såhär 300 gånger. Ja. Minst. Yes. Men det var kul. Vi fick egentligen in två kommentarer den här veckan. Men av någon anledning så har Spotify tagit bort möjligheten att skicka kommentarer. Vilket gjorde också att de gamla kommentarerna försvann. Så att jag har inte kvar den, tyvärr. Men vi frågade förra veckan om vad andra lyssnare tyckte var bäst i år. Då. Så vi fick in faktiskt en tweet från DJC som skriver: Cheapy, A Short Adventure är nog mitt favoritspel från i år hittills. Är imponerad av att de har lyckats klämma in ett så bra och tajt spel med snygg artstyle och schysst musik och en mystisk story i den korta speltiden. Och av någon anledning är det helt gratis på Steam. Så att om det är någon som tycker att det låter spännande så kostar det inga pengar alls. Att ladda hem det om man har ett Steam-konto. Synd att det bara finns på Steam. Ja, jag gillar också att DJC, för han kommer alltid med, han verkar spela väldigt många spel som inte folk pratar om, vilket jag tycker är väldigt kul. Ja, ännu mer än vad du gör. Ja, vilket men det är bara för att jag av någon jävla anledning också måste spela spel som alla pratar om, så att jag också kan prata om dem och sen så sitter jag och hatar mitt liv för jag inte tycker om dem lika mycket. Jag borde egentligen bara spela små konstiga spel, för det är nog roligast. Det är de roligaste spelen tycker jag. Jag spelar mycket mer indie game än stora budgetspel. Ja, och nu släpps ju knappt stora spel längre. Skönt. Att alla företag håller på att gå bankrutt. Men tar 8 år att göra ett. Ja, men så sitter man där att man bara, men kan jag spela typ Mini Shoot Adventures på min Steam Deck, eller varför inte ladda ner Far Cry 5 och spela det, för det har jag aldrig spelat. Så varför? Jag vet inte. Jag äger ju Far Cry 5. Alltså jag har inte spelat Far Cry 5 nu, men jag äger det. Men jag har varit... Far Cry 6 var också på det. Och jag bara, men ska jag köpa Far Cry 6 så har jag det sen när jag blir sugen någon gång. Och man bara, alltså, det är så dumt. Du kommer aldrig bli sugen, Jimmy. Jag vet inte. Så det är så dumt. Men så är jag det. Jag vet det åt dig. Så Stefan, var kan man hitta dig? Jag vill inte säga det riktiga. Man hittar mig på YouTube och på Spotify. Under mitt namn. Inte Nieminen, men Stefan Rodlin. Där jag väldigt sällan lägger upp skräp. Så om man vill lyssna men det på... Men då? Vill man höra på avföring i ljudformat så kolla in läget. Då har man avsett till Oliver. Du skulle kunna göra en hårdrock, du skulle kunna göra en metal cover på Hotline med musiken. Du får liksom här, ja, precis. Ja.
Får jag göra. Då har du nästa uppdrag. Men ni andra hittar oss som vanligt på spesat.com och där finns också länkar till alla ställen vi finns. Ni kan skicka meddelarna till oss på Spotify tänkte jag säga, men det går ju inte nu. Av någon anledning. Men skicka mail på kontaktespesnet.com eller skriv på Instagram eller vad som helst. Det är alltid lika kul att höra. Vi släpps ju varje onsdag i din favoritpodcast-app och så hörs vi igen nästa vecka. Säger vi hej då. Puss i ömskan. Hej då.